Ja, då står jag här ute i den svenska myllan och jag har både sparekonomen och investeringscoachen med mig. Så här händer det stora saker, kan du tro. Men Frida, vad är det egentligen som händer här idag? Ja, du ser ju själv, det är ju vår i luften. Äntligen så händer det som spararna har väntat på. De laddar upp här inne i ladan. De har färgraketer och andra roliga saker för att fira. Nu ska de äntligen släppas fria. Och vad är det de ska släppas fria ifrån egentligen? Det införs ett avgiftstak för flytt av pensionssparande. Bara 600 kronor kommer att kosta att flytta sin pension. Till skillnad från tiotusentals kronor som har gjort att det verkligen har varit inlåsningar vid flytt av pensionssparande. Men det ser ut att... Jag kan inte hålla mig! Förstår jag den här frihetslängtan och frustrationen som finns här. Men Alex, öppna portarna! Släpp spararna fria!